Tjena tillsammans och välkomna till en infovideo. Som ni såg nyss så la jag upp en video på att jag var sugen på att spela in. Och Jocke kommenterade att han också var sugen. Vi båda är sugna på att spela in, men vi har ett litet problem. Vi kan inte spela in mer än på helger för det mesta. Anledningen till varför är för att vi jobbar olika skift. David jobbar för det mesta dagtid och jag jobbar väl. Jag jobbar inte alls dagtid. Jag jobbar två skift. Så det kommer inte komma upp mer än kanske en till tre videos per vecka, max. Beroende på hur busy vi är på helger då. Och vissa veckor så kommer vi faktiskt kunna spela in på förmiddagarna. När jag jobbar eftermiddag också. Så då har vi lite tid då. Sen har vi ett till problem och det är vårt namn. Som ni kanske vet så finns det en lite större YouTuber med kanske typ några mer subscribers än oss. Om... 1 miljon faktiskt. De heter Ito, som väldigt många har förknippat oss med, liksom. De tror att vi har snott hans namn, men det har vi inte. Vi kom på det här helt själv faktiskt, och sen så upptäckte vi att han fanns, vilket inte alls var bra. Så vi funderar på om vi ska fortsätta här, eller om vi ska göra en ny kanal. Med ett nytt namn då, helt enkelt. Vi kan antingen göra en ny kanal med nytt namn, eller så kan vi byta namn på den här kanalen. Så ni får vara med och bestämma vad ni tycker om det, om vi ska göra en ny kanal och vad vi ska ha för namn i så fall, för vi har inte en jävla aning. Vi har faktiskt försökt komma på en namn till en ny kanal, men vi sitter ju här med fortfarande samma kanal, så gissa hur det gick. Fruktansvärt bra. Ja, men i alla fall har vi tänkt att spela in Minecraft. För det mesta kanske mer ABB också. Och se hur det blir. När de släpper uppdateringen till det. Ja. Och jag kommer säkerligen spela in Gran Turismo. Ni vet vad det är. Bilspel. När det kommer ut i höst, vinter. Till PlayStation 4 då. Precis. Sen får ni kanske komma med förslag. Så vi ser om det blir så. Med olika spel.